Kvällens första off-final har startat och mittenbanan Marco Varga var snabbast i försöken, 2.10 och 89. Sen hade vi Jacqueline Hippie som segrade på JSM in på tiden 2.12 och 48. Och tredje snabbast var Hanna Rosvall som hade tiden 2.14 och 81 när hon blev tvåa på JSM. Och bakom dem hade vi sen Elin Podeus på en tredje plats. I kväll har vi Ida Marco Varga för Jacqueline Hippie och Frida Berggren när vi vänder efter första 50an. På en tid utav 28 och 31 ser vi Marco Varga på första 50an. Bakom henne har vi Hippie 29.65 och en tredje plats då Frida Berggren 29 och 83. Det går lite snabbare nu än vad det gjorde i försöken. Då hade Ida en tid på 28.66. Ska vi se om hon kan komma ner mot tiderna från förra året. Då hade hon en sluttid på 2.09 och 54. Då hade hon en första hundring på 1.01. Så då ser ni att det går snabbare nu. 1.00 och 91 för Ida Marco Varga. Bakom henne Frida Berggren 1.03.32. Och trean har vi Jacqueline Hippie 1.03.93. Marco Varga på väg upp mot 150 meter. Då tar vi också och tittar till det personliga rekordet. Det sattes vid SM när tävlingarna gick i Stockholm 2011. In på en tid av 2.06.73. Då ligger vi lite över den tiden här vid 150 meter. Men fortsatt inledning 33.80. Vi har för Berggren 33.91 och trea Jacqueline Hippie 34.25. Ja, Ida har sedan tidigare tre silver på den här distansen, aldrig vunnit i kortbana. Får vi se om det är tid nu för första gången för Ida Marco Varga från simklubben Triton. Har en simning som kommer att leda hela vägen fram till SM-titeln. Bakom henne är det sen Frida Berggren och Jacqueline Hipp i den ordningen. Men den svenska mästarinnan simmar för simklubben Triton heter Ida Marco Varga. Sluttid 2.09 och 77. Vinner för första gången i kortbana Ida Marco Varga Triton. Tvåa hade vi Frida Berggren 2.10 och 99 och Jacqueline Hippie på en tredje plats 2.12 och 58. Då är resultaten godkända. Ida Marco Varga vinner för Frida Berggren och Jacqueline Hippie.